12 18, 2 konton slås ihop, bestäm summan. Så ska vi titta på A. Så har vi 2700. Så termin positiv betyder att det är positiv. Och sen adderar det med negativ 700 kronor. Så blir det, istället blir det så här. 2700 subtraherar med 700 istället. Så har vi 2000 istället. Kronor. Där B. Vi har negativ 900 kronor. Adderar med negativ 400 i stackaren. Det blir större. Skulder. Negativ 900. Subtraherar den här gången med. De är olika ju. 400. Så har vi negativ 1300 kronor. Det blir ännu dyrare.